Yo, gott folk, välkommen till en ny video. Jag vill köra toy här, hoppas ni mår fett bra. Med mig är det riktigt, riktigt nice. Det är helg, det är dock söndag. Så det är lite såhär söndagsångest, men vänta, nej, det är nästa vecka. Man är ledig måndag och tisdag också, fan. I alla fall, välkommen till en video, gott folk. Jävligt kul att ha er här, hoppas ni mår bra. Med mig är det nice, som vanligt. Som vanligt, det är alltid bra med. Det är alltid så här bara, nej men fan, det är inte bra med det. Det är alltid bra, det är alltid så här good vibes. Det är söndag och ni vet vad som är det, är gym. Jag kör alltid in på söndagar, oavsett vad det är, så kör jag alltid in på söndagar. Och jag kör alltid med min polare Cornelis om utan det. Så jag har tänkt dra iväg och gymma snart, så fett nice. Till den här videon har jag även fått hemskicka lite grejer från Ako Sportless. Och det är lite olika produkter, ni kanske inte vet vad det är. Men jag hade faktiskt tänkt att visa er, ja men typ den produkten jag tycker är bäst, som alltså fungerar bäst för mig, lite längre in i videon. Och jag använder den efter gymmet ibland, ja men bara efter man har duschat och så vidare. Så jag kommer visa hur den fungerar och varför jag använder den och så vidare lite längre in i videon. Så stanna kvar, kolla på videon om ni vill se det, för det är en bra grej helt ärligt, det är faktiskt det. Men jag kom på en grej, fan, jag borstade tänderna och sen hände jag äter frukost. Det har typ aldrig hänt mig att jag borstar tänderna innan jag äter frukost, jättekonstigt. Jag bara råkar göra det, så jag måste äta någonting nu när jag ska gymma. Jag kan inte dra gymma på tom mage. Theo säger nej, men jag säger ja. Det tänkte jag nu är att jag går och gör en sån här grötportion, alltså en portion havregrynsgröt, så häng med. All right, så vi kör en standard, bara en, är det en deciliter? Kanske är, ingen aning. Kör vi 2 deciliter vatten, tjena hej, vad händer? Bam! Sådär, ding dong dong. Och sen in med den i mikron på 1,5 minut. Kör vi 900 watt eller grader, är det watt eller grader? 900 watt. Är det watt? Inte grader, du är dum i huvudet. Okej, nu sitter vi med vår frukost och det är bara vanlig havregrynsgröt med lite mjölk i via vatten, vitaminerna som vanligt. Jag ska käka det här nu och sen ska vi dra hem till Cornelius, sen drar vi till gymmet helt enkelt. Och vad blir det på gymmet idag? Alltså många har sagt att de vill ha en video där jag kör ben. Och jag har faktiskt en video på kanalen där jag kör ben. Jag tror jag har till och med 2 videos kanske, eller en i alla fall vet jag. Men många kanske inte vet om den videon, men skitsamma, jag hade faktiskt tänkt köra ben idag. Jag har opererat mig i förrgår, så jag kan inte köra de här övningarna. Alltså kolla min senaste video, eller det kanske inte är min senaste video, men min video där jag gör hamburgare och så vidare. Där berättar jag om lite om operationen och så vidare. Jag kan inte köra rygg, jag kan inte köra axlar och vissa övningar. Så det jag kan köra mycket, det är bara typ armar och ben mest. För då, ja, det är här jag opererat med här uppe på min, vad ska man säga, trap, axel slash rygg typ, ingen aning. Så tyvärr kan jag köra så här vissa bröstövningar, du vet så här flies och sånt, och inte rygg. Så det blir typ, det blir ben idag kände jag. Jag körde ben för typ 4 dagar sedan, men det blir ben igen. Så jag vet inte vad Cornelius kör, men för mig blir det ben. Och jag är rätt sugen på det, för det ska bli kul. All right, nu ska vi käka det, sen drar vi. Tja, wow, right. Nu har det gått några timmar här. Det har gått typ 2-3 timmar. Vi skulle ha dragit gymmat förut, men det blev ändrade planer, gick inte. Vi fick gäster hem och jag kunde inte dra iväg då. Jag glömde bort att vi skulle få gäster, men skitsamma. Nu sitter vi i alla fall i bilen på väg till gymmet. Theo ska inte gymma. Cornelius är där bak, hallå? Ja, jag ska gymma. Jag ska köra... Du ska köra vad då? Bröst ska du köra, jag ska köra ben. Så jag är taggad på det. Jag har käkat lunch också, jag käkar bara någon så här kyckling och så vidare. Så nu då till gymmet, kör lite trappmaskin, löka järnet och bara kör ett bra pass liksom. Så vi syns nu på gymmet, så yes. All right, nu är du på gymmet och jag har kört cardio, jag körde trappmaskinen här borta i 10 minuter. Du vet, jag minns i början av defen, då var det så här 10 minuter, var fett jobb. Jag pallade inte ens 10 minuter. Det var så här 5 minuter var max. Men nu funkar 10 minuter utan att ens bli jobbigt, så det är fett soft. Cornelius, han kör lite snart, vanlig cardio. Snart 100 kalorier. Och 2 ostskivor, ajajajajaja, det är starkt, starkt. Nu blir det skott, jag körde ben för 4 dagar sedan, men nu körde inte skott. Så då blir det skott, tog sig och kör med, men i alla fall ben idag. Så uppvärmda och klara, nu sticker vi ner. Okej, så nu ska jag göra igång då, jag ska köra front skott nu. Och jag kan inte köra så här vanliga skott, för då ligger sig stången här. Jag gör nog det minsta, men jag har opererat mig här uppe. Så det är ganska ömt här, väldigt ömt här, det är till och med ont nu, så jag kan inte lägga ens tung stång där liksom, då blir bara helt fuckat, vi har massa stygn och grejer där. Så det blir frontskott, jag körde det en gång innan, så min form och teknik på det här är verkligen inte nice. Cornelius visade mig precis hur man typ kör, så vi testar här. Om det gör det okej. Men det är inte palla samma vikt här alltså. Känns ändå helt okej. Det är samma håll, man nyper tag i så här, fingrarna så här, hela stången, det känns så här fett läskigt. Men jag smäller på typ en 10 eller 15 varje sida. Får vi se om det går bättre eller om det går lika bra.
funkar, men det var lite så här tjaj i slutet där kanske. Vinglar lite framåt. Lite grann. Lite grann, men så är det. Jag är ny till den här övningen som fan. Så tekniken finns inte där, men vi får jobba upp den. Men det är ändå nice att testa lite nytt liksom. Jag kör bara vanliga skott annars liksom. Så ja, jag kör typ 2 set till här. Sen rullar jag typ till något annan övning. Så syns här. Välkommen till ett mörkt rum. Nej, jag vet inte riktigt. Det går att tända, men jag tänkte såhär, det är nice när det är lite så halvmörkt. Det blir såhär lightning. Skitsamma, jag tänkte köra utfallsteg nu. Utfallsteg är, jag vet inte, ni som har följt mig länge, ni vet att det här är typ min favoritövning inom ben. Jag känner som mest i den här övningen. Jag vet, vad tycker du om den här övningen? Helt den är bäst, alltså på riktigt, det är sjukt bra. Man tar så mycket benmuskler, man känner så mycket och den är så bra. Alltså tro mig, utfallsteg om du vill bygga allt på dina ben, typ nästan helt ärligt. Mm. Riktigt bra övning och det är perfekt, man behöver stort rum man kan gå. Och det finns inte så mycket utrymme här på rummet. Så gick in i rummet, var tomt, skönt. Så då tar jag såna här då. Jag har 2 stycken 16 kilos. Vad heter såna nu igen? Typ så här. Vad heter de nu igen? Jag tänker dumbbells, men det är inte det. Kettlebells. Kettlebells, kettlebells. Ja. Exakt. Så här crossfit-vikter. Men vi ska inte köra crossfit med i alla fall. Utfallsteget som gäller. Jag drar igång lite musik här. Och så bara kör vi. Riktigt nice. Vi kommer köra fram och tillbaka. Och det är ett set. Jag har kört ett set innan. Så det blir andra set där. Så let's go, kör vi. Kör. Take what you want from me. Alltså man känner så jävla mycket så här hela röven så här. Man tar, den tar så mycket, den tar allt. Den tar mycket bak känner jag i alla fall. Väldigt mycket, sen känner man fram allting. Men jag ska köra 3 set till på det här, så blir 5 set totalt. Det är skitbra. Och sen efter det rullar vi till nästa övning, så okej, nu är vi klara, 5 set. Nu kör 5-6 set totalt med det där frontskott. Kört 5 set här. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Typ kör lite vader och lite så här leg extensions heter det va? Mm-hmm, exakt det. Mm-hmm. Sen börjar nog typ avrunda det tror jag. Så du ska köra klart ditt också. Yes. Sen drar vi hem och bara kringar. Och jag tog en dusch, men i början av videon pratade jag om att AK Sportless skickade lite produkter till mig som jag tänkte visa, jag använder dem och mina favoriter och så vidare. Och jag blev faktiskt väldigt glad när de hörde av sig att de ville göra samarbete med mig, för jag har faktiskt använt deras produkter i flera år, helt ärligt nu. Jag tycker de är riktigt bra och det säger jag alltså av ärlighet, jag tycker de är riktigt nice och riktigt kul att de vill göra ett samarbete med mig. Så de här 3 produkterna brukar jag använda och där, jag brukar alltid börja med den första, så först tar jag en dusch och allt efter träningen, typ så här egentligen. Jag tar en vanlig dusch och sen efter jag duschat så använder jag den här då. För att din ansiktstvätt, man liksom tvättar rent porerna mycket på djupet. Och jag tycker helt ärligt att det fungerar väldigt bra. Så nu ska vi se hur jag gör det. Först tvättar ni ansiktet. Det är varmt vatten. Sådär. Ja men typ så. Bara bam. Ta en klick, sådär. Smörj in bara. Löddra lite, kör den den. Man kan dra ner lite. Ja, nu har jag tischat på mig, kanske inte var så jävla smart men det är ingen fara. Det är ingen fara. Okej, sådär. Sen bara följer jag av det med varmt vatten också. Men något sånt där va? Ja. Handduk, tvättar av ansiktet lite. Lite lätt sådär va? Så, nu har vi gjort det. Det där känns bra. Man lökar mycket ansiktet och man vill liksom, det känns ganska ofräscht att bara ta varmt vatten själv. Man vill ha någon typ av tvål och liksom tvätta av ansiktet med. Och då är den här perfekt. Just den här, helt ärligt. Den här har jag använt i
Jag tror det är närmare typ så 4-5 år. Jag har haft den så länge och jag tycker den är nice. Jag tycker den är fett bra. Så nu är det lite bomullstussar och nu är det dags för den här rackaren. Den här tar vi då efter och den är egentligen till för att döda lite bakterier typ på de mest så här, utsatta områdena, så inte liksom överallt i ansiktet. Man tar, jag har ju typ en finne här, kanske lite här. Ja men typ där man känner att man behöver liksom. Så häller vi på lite. Och så tar man lite där man har några pluppar typ. Här nu har jag en riktig rejäl, om någon har det. Så tar man duttar på lite. Där det känns rätt helt enkelt. Så, ja, men typ så. Och sen låter jag det typ bara vara så här några sekunder. Okej, så den här produkten brukar jag ta och avsluta med. Och det är egentligen för att just nu känns, jag känner att min hud är lite torr. Det blir det ju när man tagit den här produkten. Så man måste, i alla fall min hud blir så att den blir ganska torr. Så då vill jag ta någonting som återfuktar huden. Och då tycker jag den här är perfekt. Alltså helt ärligt nu. Jag har kört den här så många gånger. Och den fungerar perfekt, men jag tog lite mycket nu kanske. Men, och det här tar jag överallt i ansiktet för att jag vet inte, det känns bara bra för jag gillar inte att gå runt och vara torr. Det ska man inte vara, det är inte bra. Så den här smörjer mig lite överallt med. Nu har jag typ smört in mig och det känns bra. Nu har jag tagit de här tre produkterna och det är typ så här. Det brukar se ut för mig efter jag typ har gymmat. Eller bara, det behöver inte vara egentligen efter träningen, det kan vara annars också, men speciellt efter träningen när man svettas mycket, då är det bra att rengöra ansiktet. För man svettas väldigt mycket, i alla fall jag tycker det är sjukt bra. Så det är de produkterna jag använder. Och om ni vill kika in på dem och så vidare, då är det bara att kolla länken i beskrivningen, så hittar ni allting där. Men det här var mina tre favoriter jag använder. Men tro mig, det finns säkert massa andra grejer som passar kanske dig bättre. Eller så kanske de här tre grejerna passar dig perfekt, ingen aning. Men gå in och kolla på deras andra produkter i beskrivningen, för där har de allt möjligt. Så super. Oh tjena, där sitter jag i min stol och redigerar. Jag har faktiskt redigerat klart hela vloggen nu typ. Så det här är liksom ett inslag i det sista vloggen, eller sista klippet, vad ska jag säga, sista scenen i videon, kan man säga så, ingen aning. Jag sitter där och redigerar faktiskt, ja men det är klart nu. Så hoppas ni diggar videon, om ni gjorde det, glöm inte att lämna like. Ni får gärna följa mig på Instagram också, SampeV2. Ja men skriv i kommentarerna om ni har någon fråga eller så vidare, så ska jag försöka svara på det. Jag försöker kolla alla kommentarer på YouTube, eller jag brukar typ alltid läsa alla kommentarer. Det är fett kul att läsa kommentarer på YouTube. Så skriv någonting om du har någon fråga, eller bara vad som helst, om du bara vill säga något nice också liksom. Så ja, annars var det fett bra. Så hörs i nästa video, peace out.